Därför att det är ett sånt sällsynt vedervärdigt system. Att på grund av människors hudfärg döma dem till en mycket sämre tillvaro. Och det är en skam för världen så länge detta består. Ja, det är mord på Sveavägen. Det var en slakt. Och det var en slaktare. Det var en bödel som visste precis vad han ville. Han blev inte skjuten som statsminister. Han blev skjuten som privatperson. Polisen säger att mordet av allt att döma var mycket noga planlagt. Och alla personer med walkie-talkies på varsin sida om Sveavägen som man hörde liksom. Jag trodde att man i mordutredningar alltid gjorde bandade förhör med de väsentliga personerna som har funnits på platsen och som är viktiga. Makalöst ointresse. Och det är klart att man försöker liksom suggerera sig fram till att få ihop bilderna om hon nu var säker på att det var dem, så vill man ju få det att överensstämma med sitt eget vittnesmål. När sanningen om det här kommer fram så kommer det svenska samhället att förändras i grunden. Sydafrika, vilket jag personligen tycker är ett ganska intressant uppslag med tanke på att det är en ganska konkret motivbild. Det pratas mycket om Sydafrika och det är flera personer som har tagit kontakt med oss och haft intressanta synpunkter på det här uppslaget. Fick Craig veta att Palme var nyckelpersonen i att ena sydafrikanska anti-apartheidrörelsen. Det var min tanke och det har jag trott allt sedan dess. I förra delen i serien om Jordos bok gick vi igenom det hemsnickrade narrativet och gav till slut ett rimligt förslag på varför boken som Jordos skrivit har den provocerande titeln att det är möjligt att det är den sista sagoboken som vi själva har finansierat via surt förvärvade skattepengar. Alltså dina och mina pengar som används för att lura och bedra oss i den egna befolkningen. Förhoppningsvis överlåts allt detta nu endast till de ruttna giriga parasiter som fortfarande bara vill tjäna pengar på denna tragiska händelse. Det är väl inte rätt att bedrägerier mot landets egen befolkning ska bekostas av oss själva? Precis som gjorts med Palmeskenutredningen under alla år. Det får helt enkelt vara bra nu. I alla fall är det Jordos pinsamma sista försök, om vi nu ska tro på författaren själv. Vi gick även folkbildande igenom rimliga förklaringar till allt som hände runt Christer A. När vi drog paralleller med hur Engströms öde kring Palmeutredningen genom åren har sett ut. Helt plötsligt kunde vi lyfta fram att det var Engström och Christer A. som var de insiktsfulla och med rätta, misstänksamma och kritiska personerna till hur utredningen sköttes, och att det bara handlade om att sätta dit en oskyldig syndabock för mordet. Vi lyfte även fram att en vanlig naiv person med ett okritiskt ohälsosamt förtroende för den svenska rättsapparaten möjligen hade blivit ett oskyldigt offer om man varit på fel plats, vid fel tidpunkt, bara för att politikerna skulle kunna begrava fallet för gott. Det är verkligen något att ta till sig av, som naiv svensk medborgare. Men vi måste också sätta in boken Christer A. Jordos bokbidrag i sin historiska kontext. Vad blir då kvar i trollfabriken när det gäller utpekandet av den oskyldige syndabocken Christer A. och Palmemordet? Det kan vi fördjupa oss lite i när vi tittar vidare på varför Jordos sällan har hänvisat till alla andra som redan grävt i Christer A. sedan lång tid tillbaka. Varför är det så? Christer A. har ju varit intressant exempelvis via Paul Smith länge. Varför är Otto så himla snabb på att lyfta fram vad mörkläggningsgeneralen Leif GW tycker om Christer A. just nu? Att Otto så fort det går lägger ut citat från GW på sin kanal. Att Otto sedan släpper videos om hur allt startade med Christer A. utan att lyfta vad GW tidigare har sagt om just Paul Smiths bok om Christer A. Hade Otto bara googlat vad GW tyckte om detta spår tidigare när Paul Smith lyfte fram det, skulle man kanske vara lite mer försiktig i sitt jublande. Vi kan väl börja i den änden och läsa vad Leif GW sade redan 2012 om Christer A. Finns en motivbild. Det finns en motivbild, men han är ingen tänkbar gärningsman. Kriminologiprofessor Leif GW Persson avfärdar dessutom Paul Smiths uppgifter om att han presenterar hemliga, tidigare okända, uppgifter i sin kommande bok. Det har inte framkommit något nytt,
Det här är uppgifter som jag har känt till i åratal. Att den här mannen skulle ha något att göra med mordet på Palme tror jag inte ett ögonblick på. Det handlar om en stollepelle från början till slut, säger Leif GW Persson. Det här är alltså uppgifter som GW känt till i åratal om Christer A. Märkligt att GW nu blir intresserad av Christer A. när Jordås plitat ihop sitt hemsnickrade narrativ. Är det Mårtens fantombild som helt plötsligt förändrat något? Att AI kunde jämföra det, som ögat har svårt för? Hur går alla GWs tidigare teorier med polis, militär och en liten grupp ihop med den impulskontrolllösa ensamme galningen Christer A? Har inte GW varit övertygad om Christer Pettersson? Ett tag också, det tror i alla fall Kari Purtiainen. Samma GW som har letat magnumrevolvrar i alla år. Satt som diktatorprogramledare i TV3 när det handlade om polisspåret och vägrade låta Aner, Söderström och Purtiainen prata till punkt. Märkligt att inte PR-lakajen lyfter fram uppgifter som talar emot det som han gärna lyfter fram från GW. Har ens Otto försökt få en kommentar från GW om varför han ändrat sig? Verkar inte så. Det är kanske skillnad på att skriva om innehåll i en förlossningsväska än att göra opartiskt riktigt journalistarbete. Så, det verkar som att Christer A har varit på tapeten länge, men ingen av de stora förespråkarna har varit direkt intresserade. Det är bara Hasse Aro, som till och med hänvisar till Paul Smiths bok, som länge har lyft fram Christer A som möjlig gärningsman. Varför nämner inte Jordås det, varje gång han monologar sitt hemsnickrade narrativ? Om att det bara var han själv som begärde ut material från 2020, då allt blev tillgängligt, och att han själv sedan bara hittade Christer A. Ska det låta som att flera då oberoende av varandra har kommit fram till samma slutsats? Är det därför de turnerar ihop nu i olika sammanhang, alla de som samstämmigt och helt okritiskt tror på Christer A som Palmemördare? Jordås, Hasse Aro, Axberger, poliser, Pennarts, Otto, poeten, podden. Eller handlar det om att alla förväntar sig att SOS-apparaten ska fortsätta styra och avsiktligt och medvetet ska presentera nya villospår och desinformation från Trollfabriken? För att parasitera och kräma ut det sista ur en sanningstörstande befolkning? Eller handlar det bara om att kratta manegen från Statsradions sida i ett sista ryck för att danska och holländska översatta böcker nu ska säljas? Vi vet ju redan att det är någon form av hemsnickrad dokumentär på gång, som också ska hänga ut samma helt oskyldiga udda person. Några nya belägg för att ytterligare smutskasta den udda fågeln lär väl säkerligen dyka upp framöver. Men, för alla som nu är helt vaccinrade mot det officiella påhittet, med en magnum, så har ni alla möjligheter att bara vifta bort allt detta med ett småleende och fortsätta fokusera på att samla information om personerna bakom, som kommer att behöva ställas till svars för vad de är med och bidrar till. Huruvida de är medvetna om vad de medverkar till i denna smutskastningskampanj, trots erfarenheten av vad exempelvis Christer Pettersson och Engström redan råkat ut för, säger en hel del om vilka medvetna avvägningar de har i sitt bagage. Något som kommer att bli enkelt att kartlägga, baserat på deras egna verk och händelseförlopp. Visst är det förståeligt att några har försvunnit ner i kaninhålet Christer A, precis som andra gjort med teatermordet, men sedan en lång tid tillbaka har sanningen om mordet och förklaringarna bakom mörkläggningen funnits framme, vilket innebär att man medvetet eller omedvetet har undvikit sanningen. Skillnaden för mig blir själva uppsåtet. Blundar man för andra uppgifter som motsäger det man själv vill lyfta fram? Vägrar man ta in nya uppgifter som bättre förklarar en helhet kring mordet, och den mörkläggning som skett säger också det en hel del. Det är utfrågningen här som det enkelt kommer att gå att avslöja de som tror att de bara kommer kunna säga "jag visste inget, ingen har sagt något till mig", eller standardfraser som "vi har varit naiva, vi såg det inte komma". Varför nämner inte Jordås Paul Smiths böcker om Christer A? Den danska podden som lyft Christer A tidigare? Pennarts och andra? Möjligtvis för att det avslöjar att Jordås inte gjorde någonting själv åt det på den tiden Christer A lyftes fram. Det är rimligen därför som Jordås minneshålar allt som hänt innan presskonferensen 2020.
För att inte verka ha ignorerat det tidigare eller varit delaktig i tidigare mörkläggande villospår. Tror ni verkligen på att Jordås djupa och breda kunskap om Palmemordet började först 2020, så är ni naiva, menar jag. Även om det passar Jordås hemsnickrade narrativ för att slippa få avslöjande frågor. Handlar det så smutsigt om att Jordås nu själv ska få cachet så mycket som möjligt på en bok för allt han gjort i mörkläggningens tjänst? Utan att dela med sig till alla andra som grävt kring Christer A. under alla år. Vad har egentligen Jordås då bidragit med som är helt ny information i sin tunna, svepande, insinuerande bok? Är det bara för att Jordås gjort en värdelös AI-jämförelse baserat på helt fiktiva grunduppgifter? Är det Jordås ekonomiska fallskärm som nu ska lösa ut för en lång och trogen tjänst i Trollfabriken på Statsradion? Tillsammans med andra, med grävande guldspadar och annat kläggbling. Blir inte det en aning narcissistiskt att då bara tänka för sin egen vinnings skull? Parasitera på andras bekostnad och mångåriga arbete. Men det är också intressant med vilka andra som verkligen går all in. Vi har förlossningsväskjournalisten på Soseblaskan, som inte alls för lång tid sedan var övertygad om att Walls fallskärmsjägarsaga med löjtnant X, som var den enda rätta, och var otroligt nöjd över alla visningar som den reklamkampanjen bidrog med ekonomiskt, rakt ner i fickan. Men Otto vände sedan bara blad och gick så mycket all in på Christer A. och tapetserade hela hans YouTube-kanal med Mårtens fantombild och bilder på Christer A. så att det började likna scener från filmen Clockwork Orange, där brottslingarna skulle avprogrammeras med uppspärrade ögon. Det gav i alla fall mig ett illamående som återupprepas varje gång jag hör Ottos röst eller ser hans uppenbarelse i någon äldre video. Vi har väl inte än hört om Ottos svar på Walls sågning av Jordås bok som nyligen släpptes på Gunnars blogg. Eller kommer Otto bara undvika den som han gjorde med GWs tidiga uppgift om Christer A? Kommer Otto ta till sig av att han bidrar själv till att karaktärsmörda en oskyldig person? Eller är han nu så insyltad att det inte finns någon återvändo? För övrigt har Wall som vanligt tillgång till mer information än vad jag har, så det blir såklart extra bekräftande när man läser uppgifter från bloggen. Precis det som jag menade var den helt rimliga bakgrunden till att Christer A. gjorde sig av med vapnet för att slippa bli ditsatt för mordet. Från Aftonbladets intervju. Reportern ställer frågan: räknade du med att polisen skulle höra av sig när Holmér började visa upp Magnum-revolvrar? Och han svarar: ja, för fan. Jag bara satt och väntade. Jag tog det som en självklarhet eftersom jag bodde inne i stan. Jag tänkte att de gör det säkert systematiskt och börjar med alla inne i stan. Sedan tar de alla ute i förorterna och sedan alla ute i övriga landet. För Aftonbladet beskrev han att han känt olust inför att lämna in sitt vapen. Jag litade faktiskt inte på polisen. Han hänvisade till hur polisen tidigare försökt med Viktor Gunnarsson och Christer Pettersson för att få fallet till en lösning och att utredarna påverkat vittnen för att få fram utpekanden. Båda försöken hade misslyckats, fallet var fortfarande öppet. Och han sa att han förstod att polisen var ute efter att sätta dit någon nu sedan de hade förbrukat Christer Pettersson. Detta bekräftar verkligen att Christer A. var helt införstådd med att han skulle bli utpekad för mordet. Vem hade inte då gjort sig med vapnet som skulle kunna möjliggöra det? Så vi får väl se om Jordås och Otto ens försvarar sitt fruktansvärt smutsiga utpekande av Christer A. framöver, men att de båda går all in tillsammans väcker obehagliga tankar. Anmärkningsvärt nog lägger Otto just nu den mesta fokusen på att tigga pengar och beskriva hur elaka YouTube är för att han inte har några inkomster. Något som bara avslöjar att Otto bara gör detta för pengar. Att det är den enda drivkraften. Det går väl att skriva reportage om vad andra väskor kan innehålla än då man ska ha med sig till förlossningen och fortsätta gräva i Palmemordet, om det verkligen är ett genuint intresse och att det är sanningen man vill få fram. Allt tyder istället på att det är en närmast panikartad sista chansen till reklamkampanj som är det fulla fokuset just nu. Att det skulle handla om att han delat något kortklipp med Bob Dylan-musik och därför blivit avstängd tror jag inte alls på. Det gick nämligen att mycket kort
för några veckor sedan att ladda ner en hel film från Ottos sida, The Man from Earth, från 2007. En film som jag laddade ner den 12 augusti vid 18-tiden. Att Otto skulle ha gjort det av misstag har jag svårt att tro på. Att Otto skyller på elaka YouTube för någon musik han lagt ut blir då inte heller rimligt. Han uppger ju själv att det handlar om återanvänt innehåll. För mig blir det tydligt att Otto gjort detta med flit för att kunna tigga sympatipengar från alla lättlurade och kritiska. Då kan Otto också skylla på utebliven inkomst för att inte ha möjlighet att lägga ut mer Christer A-material. Vad för nytt ska han egentligen hitta på nu när Jordås turnerar runt och kränger sitt hemsnickrade narrativ? Ska Otto sitta och göra AI-jämförelser med en påhittad fantombild och Christer A i all oändlighet? Fortsätta göra reklamfilmer för danska och holländska syndabockutpekare framöver? Intervjua Hazar om Christer A. Det är det som är det uppenbara. Otto har inget mer att komma med sedan han endast blev reklampelare för andras bok- och filmförsäljningar. Då är det bara kvar att parasitera så mycket som möjligt innan hela Christer A-cirkusen faller i träda. För Ottos vanliga uppehälle betalar möjligen soseblaskan medan han slipper göra reportage om förlossningsväskor. Det blir ju tydligt att när Otto bara blev en reklampelare och högläsare av författarnas egna manus, så har innehållet och intressanta uppslag totalt försvunnit från kanalen. Otto styrs helt utifrån, från mörkläggarna, vilket jag uppmärksammade redan inför Palmemordskonferensen 2023, när de granskade och kommenterade allt som Otto bidrog med. Det var då jag informerade ljudförvrängaren om vad Otto höll på med. På den tiden de jobbade ihop. Något som ljudförvrängaren bara stödigt och inskränkt viftade bort, som att det hade han redan full koll på. Att Otto försökte att sälja in Walls bok blev dock ingen större kampanj att satsa på för Otto själv. Wall sitter nog och är avundsjuk på hur hans tjocka bok om fallskärmsjägare och löjtnant X kunde få så lite uppmärksamhet jämfört med Jordås tunna, påhittade saga. Är det skillnaden i hur mycket pengar kommunisterna respektive sossarna har att slänga på dessa trollsagor? Är det här som lotteripengar från dementa pensionärer smutsigt har tvingats in? Har förresten Otto någon gång frågat Wall om vad han tycker om Christer A och spelat upp det i någon video? Vilka argument som Wall har mot Christer A? Är inte det något som en opartisk journalist ska ägna sig åt, om han nu ska framställa sig själv som en sådan? Märkligt. Nu går det att läsa på Walls blogg att han inte alls tror på Christer A som gärningsman. Men det brukar ju bli nya skendebatter som blossar upp mellan de olika lägren i samband med ett nytt utpekande. Vi har ju varit med om det förut, kan man säga. Hur är det med Ottos kompis som dyker efter kastade flaskor, Kressmark, som tillsammans med Wall såg till att lögnaktigt hålla kvar Engström vid mordplatsen, trots att han sprang runt på stan, flyendes från gärningsmannen direkt efter skotten på Sveavägen? Vilken sida står Kressmark på nu i skendebatten? Christer A.s. eller Walls? Eller ligger fokus bara på att hjärntvätta vid Palmemordskonferenserna nu för tiden? Även poeten, som under lång tid skulle peka ut Engström som gärningsman via sina mystiska mysterier vid mordplatsen, som bara byggde på körsbärsplockade uppgifter från förhören, som fantastiskt skulle föras samman i en euforiskt poetisk syntes mellan några få utvalda vittnen vid mordplatsen. Det som senare förbyttes till en krystad icke-trovärdig vändning när helt plötsligt Christer A skulle bli den nya utpekade personen. Något som helt dödade intresset och trovärdigheten för den pretentiösa kanalen. Vad säger förresten det om att bara byta ensam galen gärningsman mitt i en utredning? Att till och med peka ut två olika, både Engström och Christer A, efter varandra måste ju vara den värsta dikeskörningen av dem alla. Vi får väl hålla till godo med den hemsnickrade filmen framöver från Penarch. Andra så kallade grävande och intresserade av Palmemordet verkar ju mest sitta och högläsa böcker nu för tiden och märkligt nog vilja ha betalt för den tjänsten. Det är verkligen en pinsam skara som fortfarande ska ge sken av att vilja få fram sanningen, men det är klart,
nu när den finns framme är den såklart svår att konkurrera med fiktivt. Det är bara att hålla tummarna för att vi snart lyfter på locket i Sverige. Apropå sosseblaskan, som förlossningsväskejournalisten skrivit för, blir det såklart komiskt när profilen Åsa Linderborg oavkortat hyllar Jordås hemsnickrade verk och i samma artikel fyller på med Axbergers förträffliga verk kring första tiden i Palmeskenutredningen. Då tror jag faktiskt att hela mörkläggningskrescendot helt ringas in i den slutna cirkeln och det totala propagandamaskineriet som bara kan föra tankarna till sovjetisk propaganda när den är som allra mest hjärntvättande, odemokratisk och smutsig. Att detta får pågå i Sverige 2024 är verkligen en skam för hela vårt land. Men, för att som vanligt inte helt försvinna ner i propagandakaninhålet, så är poängen återigen att lyfta blicken. Ännu en gång måste man lyfta fram, i alla diskussioner som har med Palmemordet att göra, vad som inte sägs. Vad som inte förklaras, när det snäva narrativet om Christer A. på så bred front propageras in, som en hjärntvätt. Vi har nämligen sedan år tillbaka nya uppgifter att ta hänsyn till. Nya avslöjanden som gjorts på denna kanal, och som aktivt och medvetet har undvikits, under så lång tid. Avslöjande uppgifter som det vägras befattas med, på en blogg, där man blir avstängd. På Flashback, när man försöker varna andra personer i befolkningen för mörkläggande konton, i flera forum. Eller hot om polisanmälningar och nedstängning av YouTube-kanalen, för att man avslöjar mörkläggningens smutsiga påhopp på verkliga oskyldiga vittnen och deras uppgifter, till förmån för den desinformerande propagandan, som de hjärntvättar befolkningen med. Ställ er själva frågorna. Skulle den hotfulla podden, skådespelaren, poeten, Otto, som alla är fullt medvetna om vad som lyfts fram på denna kanal, inte ha sagt något till Jordås om det? Om hur jag, tjuvaktigt och kriminellt stulit material, varit taskig mot poddens medarbetare, tidigare imponerat flera, för hur välproducerat mina videos är, och så vet inte Jordås något om det? Vad är alla de verkliga frågor som inte ställs, eller som ens diskuteras, när det gäller ett sådant smutsigt utpekande av ännu en oskyldig udda person? Varför kommer statsradions representanter och de från de mörkläggande kommissionerna bara undan med att det inte var ett möte vid reklampelaren utanför Dekorima? När flera vittnen uppger just detta, och taxichauffören som larmade till och med kan berätta hur personerna stod placerade i förhållande till varandra samtidigt som de talade. Att beskrivningen av placeringen aldrig har handlat om själva mordplatsen utan vid reklampelaren mellan Delsbon och Dekorima. Måste inte Jordås ens komma med en rimlig förklaring på denna konkreta uppgift om han överhuvudtaget ska ha någon som helst trovärdighet i sitt hemsnickrade narrativ? Eller var mötet vid reklampelaren med Christer A. som snackade med paret Palme? Vad pratade de om i så fall? Valpskatten? Hur Christer A. skjutit i TVN när Palme visades? Varför har inte Lisbeth sagt något om mötet med Christer A. i så fall? Eller Axberger, som bara stödigt hävdar att det var inget möte. Hur kan någon då beskriva hur paret Palme stod i förhållande till mannen de mötte? Varför får inte Jordås eller Axberger frågan om vittnet Björkmans första beskrivning av gärningsmannen, som stämmer väldigt bra med Theo från Grand? I sin blåa täckjacka. Som också stämmer väldigt bra med Delsborns uppgift till polisvinden och som sedan följdes av ett helt annat signalement över radion, enligt Gösta Söderström. Något som Gösta förstod skulle bli ett jätteproblem när man jagar en gärningsman. Varför är det ingen som får en fråga om vad som verkligen har hänt och som avviker totalt från de officiella sanningarna? Hur kommer de undan med det oplanerade biobesöket när Mårtens vänner säger något helt annat en vecka innan? Något som också föranleddes av att ett vittne letat efter ett systembolag och stött på Holmer och Näs vid Tunnelgatan som syntes rekognosera tiden innan mordet. Varför får de inga frågor om alla vittnen som uppgav att skotten lät som smällare, samtidigt som inga närstående vittnen visat några som helst tecken på hörselnedsättningar från en kanon? Inte ens uppgivet i förhör hur de hade svårt att höra någon säga något efter händelsen. Inga frågor om uppgifter från tidiga brottsutredare
som vägrar att acceptera att det fanns några märkligt upphittade kulor vid mordplatsen. Samma tekniker som dokumenterade blodstänken vid mordplatsen, som visar att kulan, eller kulorna som får igenom Palmes kropp, aldrig kan ha hamnat bakom pelaren, utan troligen splittrades i kontakt med marken, på väg i riktning mot konserthuset vid Hötorget. Uppgifter som verkligt vapenkunniga har uttryckt i media under åren. Varför får inte Jordås några frågor om vittnet Pia Engström, som vittnade hela vägen upp i rätten om att hon inte såg någon följa paret Palme på Sveavägen, hela vägen fram till kiosken utanför Adolf Fredriks kyrka? Pia som var på samma bioföreställning och inte gjorde någonting annat medan hon väntade på bussen. Varför inga frågor om mannen som gav sig på Palme efter bion, där Palmeåklagaren till slut hotade vittnet, mer personligt, när vittnet vägrade acceptera felaktiga premisser om vem personen skulle varit och vägrade att bara tänka på änkan? Varför inga frågor om Christer A. verkligen kan knytas till mordplatsen? Var det något vittne som såg honom? Menar Jordås att Christer A. hade sydländskt utseende, som tidiga vittnen rapporterade om i den första tv-sändningen? Varför tyckte Ingvar Carlsson att det varit bättre med en enstaka vettvillning än det som hade hänt? Hur får Jordås ihop de märkliga polisernas agerande på mordkvällen ihop med en borttappad Christer A. som gärningsman? Varför stämmer inte tiderna runt mordet? Varför de borttrollade 6 minuterna från polisens sida? Varför satt regeringsföreträdare och UD-anställda i Palmerummet om det var Christer A. som var gärningsman? Mer övergripande kan man ju även undra varför polisen inte släppte Mårtens fantombild, om den var så bra. Varför användes inte Mårtens fantombild istället för vittnet på smala gränd? Varför uttalar sig inte Mårten nu, som han gjorde när Engström skulle hängas ut? Varför har inte Mårten tillfrågats? Mårten som redan pekat ut en massa olika personer. Mårten som redan på mordnatten skulle ha uppgivit att Walter Kirisits var identiskt med den han såg utanför möbelaffären. Varför har inte Mårten sagt något under alla år, om det bara missats? Varför har inte Hasse Aro med sin kända profil fått Mårten att peka ut Christer A. tidigare? Långt innan Engström kom in i bilden. Men den absolut viktigaste frågan att ge ett rimligt svar på är den otvivelaktigt rimliga och avslöjande förklaringen, som till och med förklarar varför en fantombild ens trycktes ut så kort tid efter mordet, trots alla risker med att äventyra hela utredningsarbetet. Det är nämligen det här som ingen får missförstå. Därför att det aldrig handlade om att hitta gärningsmannen, det handlade bara om att locka in vittnen som sett Anthony White på mordkvällen, rakt in i Palmeskenutredningens mörkläggande gap, genom att använda vittnet på smala gräns, fantombild. Det är därför den är så lik Anthony White. Det är därför personen ser så sydländsk ut. Därför att Palmeskenutredningen visste att Anthony White hade tagit just denna väg, när de till och med redan hade honom i sitt förvar i Säpos lokaler, bara dagar efter mordet. Annars hade man ju aldrig vågat förstöra en riktig mordutredning genom att så tidigt visa en bild på en gärningsman, som sedan en försvarsadvokat kan ha skylt på, bara berodde på en tidig presenterad och offentlig bild. Det var alltså ett visst skydd också, för att gärningsmannen aldrig skulle kunna bli dömd. Att han aldrig skulle kunnat hamna bakom lås och bom för det han gjort. Med tanke på att ingen ens har avkrävt något nytt pinsamt uttalande från Mårten om Christer A., som helt baseras på hans så kallade fantombild, kan man bara utgå ifrån att även Mårten äntligen har lagt ner all delaktighet i mörkläggningen. Den som påbörjades redan under mordnatten, när han fick åka till föräldrarnas lägenhet och låna nycklarna av grannen, troligen för att hämta kalendern, innan han åkte till sin skjutne far på sjukhuset. Varför får inte Jordås några frågor om dessa märkligheter? Varför får inte Jordås några frågor om Engströms varande på mordkvällen? Om motiv och förklaringar till Engströms lögner, om vad han gjorde vid mordplatsen? Varför inga frågor om Sydafrika och Boris Erssons resa dit ner 1994 och vad han fick fram i samtal med säkerhetsagenterna Dirk Coetz och Rian Stander? Varför inga frågor om alla walkie-talkie-observationer från vittnen? Är det skytteklubbskompisar till Christer A. som inte längre vill säga att de var delaktiga?
Vad är Jordås förklaringar att Palmeskenutredningen avsiktligt förminskade alla dessa observationer från alla vittnen? Att Säpo konstaterat att Palme varit övervakad? Får Jordås någon fråga hur Palmeskenutredningen var ointresserad av att ta emot vittnesuppgifter, eller att de inte antecknade verkliga detaljer som vittnen uppgav? Eller att de manipulerade uppgifterna, som vi har redogjort för på kanalen, vid åtskilliga tillfällen? Någon förklaring från Jordås till varför poliser på åsen bara körde förbi vittnet Jeppsson, som fick promenera runt i flera minuter och leta efter den han trodde var gärningsmannen innan han själv stoppade polisbilen på tillbakavägen? Eller varför poliserna ville trolla bort 6 minuter från det att poliskommissarie Gösta Söderström kommit till mordplatsen? Varför får inte Jordås några frågor om alla de tidigare utpekade oskyldiga syndabockarna? Därför att det ännu en gång bara handlar om att presentera ett narrativ av en galen ensam gärningsman. Precis samma mönster som alla tidigare utpekade, som den galna österrikaren, Viktor Gunnarsson, Christer Pettersson, Stig Engström och nu Christer A. Det är väldigt sällan konkreta omanipulerade uppgifter som ligger till grund, och det handlar som oftast bara om skuld genom misskreditering. Att du gräver fram och vinklar så många underligheter så någon bara ska bli skyldig på grund av det. Så enkelt och smutsigt är det att bygga ett mörkläggande och utpekande narrativ. Så det är bara sitta still i båten och låta propagandan skölja över. Fokusera på att kartlägga kliggets sätt att hantera det och imponeras, samtidigt som man skräms över hur människor man delar samhället med kan ljuga så medvetet och avsiktligt och inte ha några som helst problem att idiotförklara oskyldiga vittnen eller peka ut helt oskyldiga personer som statsministermördare av bara farten. Hade det bara varit ett jobb hade den egna moralen satt stopp hos de normalt fungerande människorna. Det måste verkligen handla om en sjukdom, likt evokevirus, som just nu drabbat västvärlden och specifikt MS-mediaklägget. Hoppas alla förstår hur stort allt det här är och hur viktigt det är att sanningen kommer fram. Det är verkligen början på att rädda Sverige från fördärv. Det är början på den medicin som kan göra landet friskt och normalt igen. Med hela denna kunskapen som grund blir det inte heller så svårt att dra slutsatser om vad Jordås varit inblandad i tidigare, när han som producent byggde ett narrativ kring Åshedenbanden. Det är inte så svårt att se hur Holmér avsiktligt blivit utpekad som den som förstörde alltihop, istället för att möjligen ha räddat Sverige från en internationell katastrof säkerhetspolitiskt, på uppmaning av det socialdemokratiska partiet. Det är inget snack om att Jordås gör det bra, han är mycket väl bevandrad i Palmemordsmaterialet. Självklart har han varit det länge, allra minst som producent för Åshedenbanden. Söker man hos Statsradion visade sig att Jordås var producent för program redan 2009. Hur länge han jobbat med Palmemordet är svårt att verkligen veta när han har hållit sig i bakgrunden. Om nu Jordås blev arvtagaren hos Statsradion efter Jan Mosander, som slutade 2007, kan man förstås gräva vidare kring. Men med tanke på hans djupa detaljkunskap och vinklade sanningar så tror jag att han varit en av de ledande mörkläggarna under många år. Det hör man också på den vördnad som många andra mörkläggare avslöjar i diskussionerna med Jordås. Det är bara när den självgoda Axberger är i närheten som Jordås i alla fall undrar överdrivet mycket hur Axberger ser på saker som någon form av självutnämnd allsmäktig så kallad sanningssägare. För att lyfta fram en helt otrolig motsägelse som diskvalificerar Axberger från alla diskussioner om vittnen och utpekningar av ensamma galningar. Så har Axberger i podden Bildningskomplexet i slutet på 2023 en kritisk utläggning om hur fult det var av åklagare Petersson att helt bortse från vittnet Morelius vittnesmål om en väntande gärningsman vid Dekorima-hörnet, när han hängde ut Engström som ensam gärningsman. Något som samma Axberger inte alls har några problem med 8 månader senare, när nu Jordås kommer med sin ensamma impulsarge galning. Är inte detta höjden av pinsamt motsägelsefullt resonemang över tid? Det är förresten samma avsnitt där Axberger redan börjar plantera Christer A. som en kommande utpekad gärningsman genom att plocka ut honom från den ihopsnickrade GMP-listan.
En Christer A, som alltså skulle ha gjort allt för pengar, som han jämfört med många andra, inte alls ler en brist på. Det är verkligen dessa skenheliga, ruttna medmänniskor, som avsiktligt parasiterar på befolkningens tröstlösa sökande efter svar, på vad som hände, som driver mig framåt att ge de verkliga oskyldigt drabbade personerna upprättelse, när inte ens de får komma till tals, och dessa värdelösa personer, tror på allvar att de har bidragit med något vettigt i sitt liv. Med tanke på alla mörkläggare som har en lång och trogen bakgrund inom statsmedia, så är det verkligen dessa ställen man egentligen ska kalla trollfabriker. Att medvetet och avsiktligt sprida villospår och desinformation mot landets egna befolkning. Men märk väl vad gäller de så kallade Åshedenbanden. Det är väl ingen som har fått tagit del av råmaterialet till banden för att själv bilda sig en uppfattning om vad som hände tiden efter mordet. Är det någon som ens efterfrågat dessa, eller köper man bara det som Jordås har snickrat ihop tidigare? Har bara förtroendet för statsmedia gått så ordentligt överstyr att alla bara köper det som kommer fram, trots all vinkling i den politiska aktivism, i all annan rapportering de står för? Självklart skulle en helt annan sanning komma fram om alla fick ta del av det verkliga materialet och inspelningarna från tiden vid och efter mordet. Så länge statsmedia får grindvakta, och som de säkert själva intalar sig, att bara hjälpa befolkningen att tänka rätt, eller som de gärna vill, så kommer ingenting ändra sig. Att hålla på relevant information, trots att du utger dig för att vara sanningssökare, kommer vi återkomma till framöver. Så, hur blir det då för alla som trott länge på Christer A som gärningsman, när Jordås bara kliver in från sidan och med ett pinsamt lojt försök ska snå åt sig av äran och catcha in? Vi lär väl framöver höra från de som tidigare harvar runt i Christer A-träsket, men även från många av förespråkarna för andra spår, och för de så kallade självutnämnda experterna, som länge deltagit i mörkläggningen. En av dessa har i alla fall bittra synpunkter på Jordås bok. Ni vet den gotländska kuppförsvarsövningsexperten, Erik Engström, som sedan länge har haft mycket svårt att minnas detaljer, så podden fick ersätta honom som expert, med MOP-spanaren istället. Ni minns säkert Erik från konspirationsprogrammet i TV4, när han verkligen försökte att distansera sig från foliehattarna, utan att ens förstå vilket pinsamt sammanhang han deltog i. Vad tycker då Erik om Jordås bok? Anledningen till att Jordås har fått uppmärksamhet är enkel, och det är ofta så det blir. Det är att han har varit anställd på Sveriges Radio och jobbat som producent för olika dokumentärer och även för P3 Dokumentär. Hade han inte haft det släktskapet med media så hade hans bok gått helt ouppmärkt förbi. För media står statsanställda journalister högre i kurs än andra medborgare, tragiskt nog. Det funkar så inom media att man dunkar varandra på ryggen bara för att de tillhör samma intesfär. För som bok är den en av de sämsta i genren, gjord av en synnerligen oinsatt person i utredningen som enbart har kollat på ett spår och fått tunnelseende och enbart ser plus och inga minus, och det vill säga inte objektiv ingångsvinkel, och det är oprofessionellt av en journalist, och där kan man ifrågasätta Jordås lämplighet som journalist. Men är man SR-journalist så får man sin tid i rampljuset oavsett vad man säger eller skriver, och det oavsett vilket ämne det gäller, för det är så det funkar. Det är ju lite så i alla yrken att de som står dig arbetsmässigt nära anses ha en högre trovärdighet än de som bara finns i periferin och har en högre kunskap. Undrar om inte bitterheten och hans egna bidrag som nyttig idiot i TV4 kan sammanfattas på ett mer tydligt sätt. Vi får väl se hur andra mörkläggare hanterar propagandamaskineriet om Christer A framöver. I nästa del tar vi och avslutar serien om Jordås bok och Christer A, propagandahjärntvätten som Klägget genomför, och tittar lite på vad effekterna kan bli när man inte gräver i mörkläggningen av Palmemordet, lyfter fram hur Klägget i MS Media agerar som på en given signal, och hur det, i det vinklade samhällsklimatet, drabbar en befolkning.